Jag heter Martin Talvid och jag är kommunal lektor på Göteborgs stad, Center för skolutveckling och adjungerad lektor på Göteborgs universitet. Mitt forskningsområde handlar om IT och lärande, vad som händer i klassrummet. Mitt speciella fokus är på, min avhandling handlar om en dator per elev. Vad som händer för läraren, vad som händer i klassrummet och hur det påverkar lärarens situation. Jag tittar inte så mycket på eleverna eller på elevernas resultat, utan jag tittar på hur det påverkar klassrumsarbetet för läraren. Förberedelse, genomförande, efterarbete. Det är en stor förändring som jag tycker att man har underskattat i de här 10-15 åren som digitaliseringen hållit på som mest, så har man underskattat den frågan. Från början, när en till en infördes till exempel, så litade man på att kommunen eller huvudmannen eller rektorn fixade datorerna, fixade nätverken och så. Och så lämnade man resten till lärarna och så sa man att det är ni som är pedagoger, ni ska ju fixa detta själva. Och det har ju visat sig att så enkelt är det inte, utan det här krävs ett stort förändringsarbete. Och det är långsamma processer som man har underskattat. Man tycker att nu har alla elever och alla lärare fått datorer, nu måste det väl hända någonting och resultaten måste förbättras och sådär. Men på det viset, så fort går det inte och det krävs mycket arbete bakom detta. Man får lägga om sin undervisning, man får tänka på ett annat sätt, man får ta andra hänsyn. Det här är ett långsiktigt arbete som behöver mycket kraft och mycket tid. Om man jobbar så att man ställer frågorna tillsammans med de lärare som man forskar på eller med, så tror jag att då ställs de frågorna som praktiken är intresserad av. Att inte komma ovanifrån. Och därför är det så. Den typen av tjänster som jag har, som man har en fot både i akademin och en fot i kommunen eller som lärare. Man får båda perspektiven. Akademin har fått kritik för att de har suttit på sina höga hästar och skolan har fått kritik för att de inte har brytt sig om den forskning som finns. Och finns det då kommunala lektorer, forskningsutbildade lärare, så kan man föra de här två skilda världarna mycket närmare varandra.